De rödgröna har nu fler mandat än alliansen och vi kommer hålla vad vi har sagt. Därför kommer jag imorgon att lämna in min och regeringens avskedsansökan. Jag tror den svåraste frågan är att hitta en regeringsbildare som kan få igenom sin budget i december. Vi ser det besvärliga parlamentariska läget. Jag har hela tiden pratat om behovet av samarbete och i det ligger också samarbete över blockgränsen. Vi fick ju ett rakt besked av Stefan i måndag som att Vänsterpartiet inte är välkomna att delta i regeringen. Men vi menar att vi som parti har ett ansvar i den här situationen att se till att Sverige kan styras. Att man kan bilda en regering, att man kan komma vidare. Och därför väljer vi att lägga ner våra röster. Vi kommer då att från Centerpartiets sida inte sitta i en regering ledd av Stefan Löfven. Vi kristdemokrater förbereder oss för en tid i opposition. Då måste vi respektera det valresultat som har givit ett större rödgrönt block än vad alliansen samlar här i riksdagen. Och därför är vi också beredda att släppa fram Stefan Löfven som regeringsbildare under förutsättning att han också kan visa att han har förmåga att få igenom en budgetproposition. Jag har sagt till talmannen, ungefär som mina kollegor har sagt, att det är de rödgröna som har vunnit valet. Det är de som får bilda regering och de får själva bestämma vem de vill ha som statsminister. Våra förutsättningar från Miljöpartiets sida är att bilda en regering tillsammans med Stefan Löfven som statsminister och att det blir en samarbetsinriktad regering som kan samverka med fler i riksdagen. Ja, vi kommer inte att stödja någon annan statsminister som inte på något sätt är beredd att samtala med oss eller förhandla med oss. Ja, vi skriver 4 dagar efter valet och vilket jäkla val det blev. Man kan egentligen använda hur många adjektiv som helst för att beskriva det läge som har uppstått. En sak är säkert, det har blivit väldigt rörigt, krångligt och ovisst. Man kan egentligen hitta en mängd aspekter att diskutera efter utgången av det här valet. Vi ska fokusera på åtminstone en aspekt idag och det är vart socialdemokratin tar vägen. Stefan Löfven ser ju som det ser ut nu ut att få ta ansvaret för en regeringsbildning. Vi har 2 lämpliga herrar för detta ändamål. Andreas Henriksson, debattredaktör på Dagens Samhälle som är en tidning för beslutsfattare i offentlig sektor. Ja, man kan säga att vi är Dagens Industri, men för chefer och politiker i offentlig sektor. Ja, och även de som bedriver privat vård och så vidare naturligtvis. Absolut. Ja. Göran Greider har varit här för. Mm. Chefredaktör av Dalamagasinet. Flitig vänsterdebattör, Göran, kan man väl kalla dig för. Ja, absolut. Det är inget fel, säg. Valet. Vad känner ni spontant? Alltså, de här rösterna tycker jag var väldigt illustrativa här i början. Det får mig att tänka på Hans L. Zetterberg, sociologen som var moderat partiideolog. Han skrev ett moderat idéprogram i början på 90-talet. Och då talade han om ett begrepp som han trodde snart skulle uppstå, den röriga tiden. Han spådde att det skulle komma redan på 90-talet. Ja, han fick fel, men jag tror att det är det vi ser nu. Det är den röriga tiden vi går in i. Mm. Instämmer du, Göran, eller? Ja, på många sätt. Alltså, det här påminner ju om hur Sverige såg ut på 20-talet. Svaga minoritetsregeringar, sossarna satt i olika regeringar och bara problem hela vägen. Det var så på 10-talet också. Det är lite Weimarrepubliken över det. Sena Weimarrepubliken där nya krafter seglar upp längst till höger och även säkert längst till vänster. Alltså. Så att den känns, det är lite, alltså jag fick en lite sån här vibrationer av de yttersta tiderna faktiskt på valkvällen. Det var å ena sidan för min del en viss glädje över att den här nymoderata eran, den här allianstiden är över. Det var en oerhörd lättnad får jag lov att säga. Å andra sidan det här med Sverigedemokraterna som alltså rafsar ihop. Fast har vi inte ett sämre parlamentariskt läge nu än vi hade för några månader sedan? Ja, det kan man ju säga. Alltså, därför att den stora skillnaden är ju det att... Men vi har ju faktiskt en icke-socialistisk majoritet i riksdagen. Jo. Vi har ju bara en vinnare och det är Sverigedemokraterna. Ja, fast jag menar ändå att det som har glömts bort i debatten hittills, och det retar mig faktiskt väldigt mycket, det är detta att det här valresultatet för borgerligheten, det är det sämsta valresultatet för borgerligheten i demokratins historia. Vad är det nere i? Var det 39% eller någonting? Så dåligt har det aldrig gått för de borgerliga partierna. Det är en oerhörd kris för den traditionella borgerligheten. Det ska man inte glömma. Och det är viktigt att säga det, för att jag tror att det borde leda till någon typ av självrannsakan hos de här allianspartierna som jag tycker har varit löjligt kaxiga de senaste 4 dagarna. Här. Alltså, de har verkligen gått på pumpen i någon mening. Det är helt klart att det är på det sättet. Och då borde man... Den självrannsakan som jag hoppas på skulle ju kunna leda till att andra idépolitiska impulser släpps loss i de här partierna. Socialliberalism hos Folkpartiet, vad som vi kallar för småfolkstänkande hos
Centerpartiet och så vidare. Alltså den där typen av impulser borde kunna vara... Fast de största förändringarna kan man väl möjligen se hos Moderaterna som ju gör väldiga rokader i, ja, så är det. I ledningen. Alltså, man kan komplicera situationen ytterligare, kan vi konstatera att det rödgröna blocket gick inte fram någonting. De står verkligen still. Trots att vi trodde att Socialdemokraterna skulle gå framåt och framförallt att Miljöpartiet skulle bli en stor valvinnare. Alltså, det enda som har hänt, det är att ett gäng konservativa moderater blev sura och gick till Sverigedemokraterna. Ja, egentligen. Ja, alltså, Plus att ni är lite för snäva. Det spelar faktiskt en viss roll. Om du räknar in någon så har du liksom ändå en lite 3,1% till. Och det där är inte helt oviktigt, kan man säga. Utan det ska räknas in när man betraktar det här så att säga filosofiskt politiskt. Det är ganska viktigt att göra. Men däremot blir det intressant om 4 år eftersom de får ett antal miljoner i partistöd som gör att de kan bygga upp en organisation. Hade vi sett en annorlunda valrörelse om vi säger hade kunnat förutse 13% till Sverigedemokraterna? Hade retoriken varit annorlunda? Jag tror inte det, därför att problemet är att de andra 7 partierna känner att den här frågan har varit jättehet. Frågan om integration, flyktingmottagandet, alltså en reglerad... Det finns inget parti som har gått till val på en helt fri invandring, utan det handlar om vilket tak, grunder, hur ska arbetsmarknaden fungera, har vi bostäder och så vidare. Och det. Men inget parti har känt att de har en färdig politik för att svara upp mot det här stora flyktingtrycket som kommer från Mellanöstern nu. Och då, när man inte har något bra svar i en enkel one-liner och ger väljarna, då håller man tyst för man är rädd, för man vet inte vad som ska hända i debatten. Jag ser ju verkligen problemet som det här, att socialdemokratin och Moderaterna, om vi tar de stora partierna, de delar egentligen exakt samma ekonomiska doktrin. Det finanspolitiska ramverket, budgetdisciplin, det är egentligen anti-keynesianism om man ser historiskt, så är det verkligen frågan om detta. Den grunden står bägge de 2 partierna på. Mm. Och det betyder att vi kan egentligen inte från något håll där hållet satsa ordentligt på den välfärd där det skulle behöva satsas. Och vad man gjorde då i valrörelsen, det var egentligen att man lämnade över den här idén om att man skulle kunna satsa på äldreomsorg och liknande till Sverigedemokraterna. För de stryper ju invandringen och drar loss 100 miljarder, säger de. Konstatera att väljarna har antagligen, det är lite tidigt att säga det, men en rimlig hypotes är att de 2006 gick de till Alliansen och Moderaterna från Socialdemokraterna. Sen stannade de kvar där 2010, och i det här valet så har vi sett ett stort tapp från Moderaterna till Sverigedemokraterna. Det visar den stora vallokalsundersökningen i SVT. Så frågan är om det är samma väljare som har gått från Socialdemokraterna till Alliansen, stannat kvar hos Moderaterna och sen gått vidare, eller om det också är ett antal som du säger liksom gamla för diskussionen framåt lite. Det är för att det handlar om försvarsfrågor och så. Det har ju funnits en tes nu på sistone om att Sverige har normaliserats, som det har uttryckts. Det vill säga, vi har snarare blivit någon sorts västeuropeisk modell en svensk modell. Alltså, hur mycket har egentligen den så kallade svenska modellen förändrats under 8 år? Tittar man på väljarbeteendet så har det absolut normaliserats. Det som hände för ett år sedan i Norge är ett typexempel på att väljarna har mycket kortare liksom förtroende för regeringen. Man vill ha omväxling på ett sätt som inte skedde tidigare. Den norska regeringen gick till val på vad som antagligen var Västeuropas starkaste track record någonsin och fick ändå foten. Anders Borg och Reinfeldt gick till val på ett otroligt starkt track record och fick också foten. Därför att väljarna underkände, ja, men de såg ett parti eller en allians som gick till val på en repris av en repris. Och de ville ha någonting nytt. Fast vi fastnar i de här ytliga politiska skenen, om jag ska vara hårdare. För jag tror att det är så här. Om vi tittar tillbaka en 25-årsperiod, 30-årsperiod. Om vi tittar tillbaka på Sverige för 30 år sedan. Det var Sverige som fortfarande... Vet du vad, Göran? Nu hör jag här i mitt öra att det är faktiskt en rätt intressant grej som präglar och påverkar den här diskussionen. Ja. Talmannen Per Westerberg har precis just nu en pressträff. Den talman som alltså har blivit själv kritiserad för sin roll i den här processen. Varför inte lyssna på vad han säger just nu? Väljarna bakom sin. Alliansens partiledare eller partiföreträdare har samtliga bekräftat till mig att det står fast vid vad de sa före valet, efter valet. Det vill säga att ska de lägga ner rösterna i en förtroendeomröstning för en regeringsbildare förutsätter det att han kan troliggöra att hans budgetalternativ har ett större antal röster bakom sig än alliansen har. På en direkt fråga till Stefan Löfven har han till mig bekräftat att han anser sig kunna troliggöra att han har ett sådant eller kommer att ha ett sådant alternativ. Jag har under dagen haft konsultationer med talmanspresidiet och nu som tidigare är vi ense, och jag har därför beslutat att ge Stefan Löfven uppdraget att sondera förutsättningarna för
att bilda en regering med Socialdemokrater och Miljöpartiet i. Om, och jag säger om, den slutliga mandatfördelningen som bestäms på lördag den 20 september av Valmyndigheten skulle ändra förutsättningarna för att bildandet av en tvåpartiregering, kommer jag naturligtvis att kalla till nya sonderingar. Detta är, som ni förstår, inte särskilt sannolikt, men det måste ändå sägas. Stefan Löfven ska senast fredagen den 26 september klockan 12.00 återrapportera sina sonderingar till mig. Om detta av någon anledning inte skulle lyckas eller han vill ha ett annan typ av sonderingsuppdrag, så kommer han att återkomma tidigare till mig. Det ankommer nu på Stefan Löfven att sondera förutsättningen för regeringsbildningen, Socialdemokraterna och Miljöpartiet, enligt vad som framkommit vid mina sonderingar. Och då vill jag bara säga varsågod, här är sonderingsuppdraget till Stefan Löfven. Varsågod. Tack så mycket. Ja, varsågod, sa han, och överlämna någonting som fasen vet vem som skulle vilja ha. Alltså, alla står fast vid det de sa före valet, även efter valet, vilket ju krånglar till det här ytterligare. Men om man ska tolka Westerberg rätt, så hade han inte mycket till alternativ. Ja, men alltså, ska man säga någonting positivt om den här röriga tiden eller den stora oräddans tid, för att tala om det som skedde i Ryssland för några hundra år sedan, som påminner om det här nästan, är att Stefan Löfven är kanske den mannen som är bäst lämpad för det här med sin bakgrund som facklig förhandlare. Mm. Om det är någon som kan sy ihop en lösning, så kräver det väldigt långa och liksom tålmodiga förhandlingar. Mm. Om det är något Stefan Löfven har lärt sig liksom, som sitter i ryggmärgen, så är det konsten att förhandla. Mm. Men det är klart, hur skicklig förhandlare man än är, så måste du ju ha argument och, så att säga, förutsättningar. Ja. Att vi får se upp här, så vi inte överdramatiserar också. Det är lätt att påverkas för mycket av löpsedlar och den mediala viljan till att säga att det är oredans tid. För det kan mycket väl vara så att vi inte är vana bara. Helt enkelt. Vi är inte vana med det. Det är fortfarande 4-5 dagar efter valet. Alliansföreträdarna sitter fast i valrörelsen. Det får man ju lov att säga att de gör faktiskt. Och det låter värre än vad det kanske blir om en månad. Jag tror att Stefan Löfven, han har möjlighet att förhandla fram ett underlag för att lägga fram en budget. Det är helt klart inga problem där. Va? Sen kan det ju hända att det finns en stora joker, Sverigedemokratin då. Men de har heller inte mycket att vinna på att fälla regeringen i det här läget. Alltså, för att då alltså, tror jag att de åker på stryk. Vad vi kan avfärda direkt, det är tankarna på nyval. Ingen vill ha nyval. Nej, jag tror att det är så. Alltså, Inte ens Sverigedemokraterna. Alltså, för att, därför att de skulle bära någon sorts skuld för att landet hamnar i kaos. Den enkla logiken är att man har tömt partikassorna, man har kört slut på sina valarbetare. Mm. Liksom. Nu vill man sätta sig och samla ihop nya resurser i partikassorna innan man går ut i valrörelsen. Med tanke på det läge vi har nu, var det klokt av Löfven att så raskt nobba Vänsterpartiet? Jag tror han gjorde rätt där, för att det är lite grann med spel där, för att om man överhuvudtaget ska få någon trovärdighet i det här utsträckta handen, ja, så måste han göra på det sättet. Och samtidigt vet vi detta, att det finns trots allt en hygglig personkemi mellan Sjöstedt och Löfven. Jag tror inte det är något problem. De ringde ju upp varandra dagen efter redan eller något sånt där. Så jag tror inte det är, jag tror han gjorde helt rätt, spelteoretiskt helt rätt att göra på det där sättet. Han kunde bete sig lite mindre drömmelaktigt alltså, kanske. Ja, Sjöstedt verkade ju så uppriktigt ledsen. Ja, det tror jag. Nästan det var lite så här. Men samtidigt så kan man ju också alltså, för att, Sjöstedt utnyttja och exploatera läget också, det får man ju lov att säga. Ja. Men jag tror att han gjorde rätt, Löfven, helt klart. För att vad han gjorde då, det var att han försatte alliansföreträdarna i ett läge där de måste visa att de vill ta ansvar. För nu växer det nog fram en känsla ute bland folk så här, att alliansföreträdarna är lite väl mycket ute för att jävla. Så här, alltså. Och det där tror jag Löfven kan rida på. Jag tror att de borgerliga partierna känner av det inombords också, att de egna medlemmarna inte vill att partierna ska förstöra. Vad vi inte ska glömma bort heller, det är resultatet i alla de kommunvalen som har skett, 290 kommunval, där vi ser att det är också där är bye. Vi har satt rubriken, den stora ettan idag på tidningen, bye bye blockpolitiken. Där finns det nu en mental förberedelse för att göra upp över blockgränserna. Jag tror att den känslan kommer sippra uppåt i partiorganisationen och når riksdagsgrupperna. Vilket du gillar, men kanske inte du, eller? Alltså, jag menar nog på kommunal nivå, så tror jag nog för att det har ju alltid i viss mån varit. Det är ju en helt annan sak. Ja, det är faktiskt väldigt mycket av en annan sak. Så jag tror inte att det är så mycket att bråka om. Läget är sådant. Jag tycker man måste laga efter läget. Man är ju mer pragmatiska i kommunen. Var vi överens om den här tesen ändå, att den stämmer någorlunda, att Sverige har normaliserats lite efter någon sorts västeuropeisk ja, modell? Det var ju det jag blev avbruten här av talmannen själv faktiskt. Ja. Nej, men jag tror, när du gör den analysen, så tror jag att du stirrar dig blind på ytfenomenen här, det politiska spelet. Men det viktiga som har
inträffat de senaste 30 åren, det är ju detta att det här folkrörelse-Sverige har försvunnit. Socialdemokratin bars fram av hundratusentals aktiva medlemmar. Det var likadant med Centerpartiet, det var så med flera andra partier. Det är det där som har försvunnit bort. Och det, om man inte förstår detta, då förstår man väldigt lite av politiken. Och det tycker jag medierna är jättedåliga på att diskutera. Ja. Men förutsättningar som fanns för Göran med en arbetarrörelse, en växande tjänstemannagrupp som blir föremål för en generell välfärdsmodell, det så kallade folkhemmet. Ja. De förutsättningarna finns väl inte längre? Men det har förändrats på lite andra sätt än vad vi tror. Alltså, jag menar, vi har fortfarande samma typ av klassamhälle, fast det är färre som jobbar i industrin, det minskar och minskar. Det blir fler på tjänstetundran helt enkelt. Och den stora utmaningen, det är naturligtvis för de här, både Vänsterpartiet och Socialdemokratin, att hitta något sätt att, så att säga, göra ett kollektiv av hela den breda arbetarklass som finns på tjänstetundran. Och det är det som ska bli problematiskt. Ska vi tolka valresultatet, så ser vi att det finns en stor fråga, integrationspolitiken, där vare sig Socialdemokraterna eller Moderaterna har något svar. Och jag skulle säga att som de två statsbärande partierna så är det de som har att äga den frågan, som måste leverera ett trovärdigt svar om vi inte vill se ett SD som växer sig ännu starkare om 4 år. Tror du att det inom partiet finns en dröm fortfarande att återgå till någonting som fanns tidigare? Det är en bra fråga. Jag satte mig och ringde runt lite och kollade det här efter valet. Så mycket enkel fråga. Jag ringde till ett antal aktiva socialdemokrater och ställde frågan ungefär som att säga, är ni ett 30% parti? Är det som är självbild, eller är ni fortfarande mentalt ett 40-45% parti? Och där blev svaret rakt av, nej, vi är 30% parti. Vi har fattat det. Vi är liksom, där är partiet och liksom, man ser gräsrötterna, de förtroendevalda ute på basplanet, de är med på banan där, att de är 30% parti. Betyder de är det också, Göran, att föreställningen om ett så kallat statsbärande parti har ebbat ut? Ja, i hög grad är det så. Alltså, det är min uppfattning också när jag pratar med kommunalråd och allt möjligt som är socialdemokrater. Det finns inte längre den här drömmen om 45%, men det finns inte kvar längre. Utan nu, men däremot så och vilket blir, väl är bra. Det är ju jättebra, men på många sätt. Men det finns ju leva i nuet. Ja, men det finns ett trauma här. Alltså. Ja. Och det är det här som kommer förmodligen att inträffa. Att, nu får vi se Löfven bilda regeringen. Han kommer inte att kunna bedriva någon särskilt offensiv politik. Och då är det förmodligen så att inom om det går bra med, låt mig säga klart, inom ett par år så kan det mycket väl vara så att sossarna inte ens är 30% parti, utan snarare 20-22% parti, som i Danmark eller någonting. Och det är då den stora krisen kommer, för då är man reducerad bara till en spelare på den här parlamentariska spelet och ingenting annat. Tillbaka till det här du sa om folkrörelsen, var väldigt intressant. Det poppade upp en bild här för någon dag sedan i sociala medier, Facebook och det som Socialdemokraterna skrev. Där var en bild på Löfven och tackade för valet. Och så svår slogan, den nya sloganen var en ny folkrörelse eller någonting sånt där, som hade burit fram det här. Och tänkte jag, det där var väl ändå ett självbedrägeri i den högre skolan. Det finns ingen som kan tro på det där. Alltså. Men de gillar väl ordet och vill inte släppa det? Löfven har kört ganska mycket med det där. Kultur, nostalgi och så vidare. Men den folkrörelse som vi en gång såg, den som jag växte upp i som partiet, kan inte gå tillbaka till en svunnen tid när det gäller de stora begreppet. Kan partiet skruva tillbaka en del av det som har skett, det vill säga ägna sig åt återställare? Ja, det beror på vad det menar med återställare, men om vi säger så här, vi har en typ skatter, a-kassa, konkreta. Vi har en våldsam stark globalisering, vi har en världskapitalism som påverkar oss i minsta por och så vidare. Vad kan vi göra åt detta? Det är denna enorma kraft som driver ut folk åt sverigedemokratiska hållet. Jo, vi måste bygga skyddsvallar av den här typen som heter socialförsäkringar, a-kassa, keynesiansk stimulanspolitik. Och detta är fullt möjligt i vilket läge som helst. Och särskilt nu när vi har låg statsskuld så skulle man kunna, om socialdemokratin har någon ruter i sig, om de vågar någonting här, så skulle de faktiskt våga göra just den typen av åtgärder. Först skulle man kunna desarmera den här tillväxten för SD. Det är själva grundförutsättningen. Det finns ett jätteproblem där, och det är att den typen av praktisk politik som du pratar om, den bygger man via statsbudgeten. Statsbudgeten kan man inte skrika fram med högstämd retorik i riksdagen. Den måste man förhandla och få ett parlamentariskt underlag för. Och den stora frågan är ju inte liksom, Löfven klarar sig att bilda en regering. Hur ska han skaffa majoritet för en budget? Det är ju den stora frågan. Vi sitter ju här då med lite grovt uttryckt en högersosse och en vänstersosse. Var i ett sånt perspektiv vandrar partiet nu? Jag tror att det vandrar mot mitten. Det är oundvikligen så. Och då kommer partiet att sjunka. Men det finns... Tror du det också, Andreas? Ja, alltså, tittar man på Miljöpartiet och deras ekonomiska politik, så är ju de ett mitt
mitten, alltså ett parti som står i mitten, höger, alltså högersosseparti. Så socialdemokratin liksom är inte ett vänsterparti längre? Nej, det skulle jag inte säga. Vi har två typer av regeringar som vi kan få i Sverige. Det är en mitten-vänster eller mitten-höger. Vi har myntat det här agenda för något år sedan att liksom det där med höger och vänster har spelat ut sin roll. Ja, är det så? Nej, det har ja, det har du inte gjort. Det är vad vi kommer att få se här. Alltså, det är mitten som gäller. Ja, alltså, om vi tänker oss 4-8, alltså 2 mandatperioder framåt, så är det förmodligen så att vi ser över hela Europa att vi kommer att ha Die Linke i Tyskland som kommer att bli mer normaliserade, accepterade. Vi kommer att få se ett vänsterparti i Frankrike som är starkare. Vi kommer att få se det också i Sverige. Så förmodligen är det så att mycket av den här klassiska socialdemokratiska politiken flyttar över till vänsterpartierna runt om i Europa. Så att den återvänder ju den vägen, återvänder det här klassiska receptet som jag tror fortfarande kan funka. Då. Men inte hos socialdemokratin. Men då är ju vänstern förpassad som en nischbildare. Ja, om vi talar om socialdemokratins idéutveckling så har det skett något intressant de senaste åren, tycker jag. Det att, om vi tittar från 80-talet och framåt när regeringen kom tillbaka då, när vi hade fält den så kallade kanslihushögern, så har vi, och som sen fördes vidare av Göran Persson, så hade vi en stark idéutveckling inom socialdemokratin som drevs ifrån Finansdepartementet, som var en klar höger socialdemokratisk politisk linje. Den höger socialdemokratin är helt borta. Den kanske finns i partiet, men vi hör den inte. Istället har det ju trätt fram en väldigt vital vänsterdebatt inom socialdemokratin som drivs framförallt av det här gänget kring tankesmedjan Katalys med Daniel Suhonen i spetsen. Och lite också Dagens Arena, där Dagens Arena är lite mer så här modern och mjuk och identitetspolitik. Är det individer som längtar tillbaka? Nej, jag skulle inte säga att de längtar tillbaka, någon av dem, utan tvärtom. Dagens Arena är väldigt modern, för de tar ju upp de här liksom identitetspolitiska strömningarna och rasism och vithetsnormen och så vidare och försöker få in den i en socialdemokratisk berättelse. Daniel Suhonen anklagas ju för att vara vänstersosse, och det är han, men jag skulle inte säga att han är en 70-tals vänstersosse, utan han försöker hitta nya svar. Men finns det inte en risk att det blir väldigt otydligt? Alltså, socialdemokratin kan egentligen inte ge ett rakt besked om vinster i välfärden, valfrihet kontra likvärdighet i skolan. Ja. Men jag vill säga en sak som jag tycker är väldigt viktig som aldrig diskuteras. Det är ju detta att på den borgerliga kanten så är det egentligen en modell som gäller. Det är marknad. Alla står på ett ben, det är marknadsliberalism. Det gäller Centerpartiet, Moderaterna och så vidare, även Kristdemokraterna. På den vänstra kanten, alltså de här tre partierna inklusive FI, där har man ju faktiskt i 15 års tid försökt utveckla fler perspektiv på samhället. Det är ekologi, det är gröna perspektiv, det är feminism, det är rättighetstänkande, identitetspolitik och även en viss mån keynesianism och så vidare. Det finns ju faktiskt, och det här tycker jag båda gått inför framtiden, på den vänstra halvan så finns det en mycket mer multikulturell, mycket mer, alltså flera tonarter spelas på den sidan. Men det var ju ändå marknadsekonomin som en given del. Ja, så är det naturligtvis. Man måste ju förhålla sig. Men jag tror inte att folk har fått klart för sig hur idéfattig och utarmad borgerligheten idag faktiskt är. Alltså det är ganska oerhört om man tänker på det. Och för du hittar ju inga gröna. Nej. En sån som Anders Wijkman är ju totalt hemlös på den borgerliga kanten. Han skulle kunna nästan passa bättre på den rödgröna kanten därför att han vågar tänka ekologi till exempel. Håller du med om den här vitaliseringen, Andreas? Det är absolut en vitalisering. Problemet är bara att jag tror att identitetspolitiken ställer massa frågor men har egentligen inga riktigt bra svar. Sen har vi den starkaste underströmmen. Det är ju faktiskt den högerextrema eller främlingsfientliga strömmen som går fram. Titta nu vad som händer i EU-valet med Danmark, i England, i Frankrike där vi har de partierna, alltså SDs systerparti mer eller mindre, som blev de största partierna. Jag tror, och det här är min spådom, att SD har inte toppat på 13%. Jag tror att vi kommer få se en modernisering av SD där den klassiska järnrörshögern i partiet trycks ner, där vi får en mer modernt, mjukare ledarskap som betalar om socialkonservativa värden, och då har vi ett SD som kanske får 20% om 4 år. Vi har ju sett en rad olika sätt att bemöta och attackera SD. Man har försökt nonchalera dem, man har försökt ta en debatt. Media har smält på med den ena skandalen efter den andra. Vad som än har gjorts har det inte hjälpt. Vad ska partierna göra nu? Vad kan socialdemokratin göra? Alltså, till exempel ihop med Moderaterna. Ja, alltså jag tror på lång sikt, alltså 3-4 eller ännu längre sikt, så finns egentligen bara en sak man kan göra. Det är att låta andra frågor än migration och invandring hamna i centrum för debatten. Det är ju detta som har inträffat de senaste 4-6 åren. Den frågan hamnar i centrum, inte frågan om hur man bekämpar massarbetslöshet eller fixar en bättre social trygghet. Om de frågorna skulle hamna i centrum, då kommer en hel del av, vad ska vi kalla det, för detta
LO-medlemmar och före detta SV-väljare att kunna återvända till den rödgröna sidan. Va? Det är ju detta som är problemet, är att alla har avstått från stimulanspolitik. Andreas, vad säger du om den tesen? Alltså, jag tror att man kan ändå inte tänka bort integrationspolitiken och migrationspolitiken, men jag tror att vad det handlar om... Du kan ju se det tvärtom, att misstaget har varit att inte ta den debatten exakt, tillräckligt. Alltså, det vill säga att man har tutat i sin saxofon. Vi vill fela vänstern och kört hårt på SD-stormheten. Det har inte hjälpt. Och det tror jag beror på att det saknas policy, politik. Väljarna vill ha handfast svar på frågorna. Om vi, svenskarna är väldigt öppna. Har liksom ett öppet hjärta för att titta på internationella mätningar. Men vad man vill ha svaret på är hur ska vi få fram bostäder till invandrarna? Hur ska de komma ut på arbetsmarknaden? Hur ska vi ha en bra skola som klarar av det? Och det här är ju klassiska socialdemokratiska frågor. Men jag tror att det är fel att du ändå ställer upp på SDs agenda här. Därför att de tar sig på den här frågan. Försöker besvara. Men jag ställer ju inte upp på SDs agenda. De fick 13% i väljarna. Ja, men, men skill mellan SD och de som lägger rösten på SD. Och då är det nog till exempel så. Du har en mängd pensionärer här som har valt att rösta på SD. Varför gör de det? Jo, det är förmodligen därför att SD har sagt att genom att strypa invandring så kan vi utradera den här skatteklyftan mellan pensionärer och löntagare. Tycker de låter jättebra. Och det är ju väljare som hade röstat på oss. Och då är det alltså, i första hand inte integrationsfrågor eller rasistisk ideologi det handlar om, utan det är välfärdsfrågor. Ja, och det är det man måste göra. Exakt. Och då måste man flytta över frågorna till den agendan, tror jag. Men man måste väl ändå kunna diskutera en balans här mellan antalet asylsökande och mottagningskapacitet och annat. Alltså, invandring är ju en politisk fråga. Oavsett Sverigedemokraterna. Man ska inte låta den bli nummer ett på agendan. Nej, för då vinner alltid Sverigedemokraterna. Det är helt övertygad. Vi måste ha klart för oss en sak. Inget parti i Sveriges riksdag förespråkar en fri invandring. Vi har alla partier pratar om någon form av begränsning och integrationspolitik. Ja, men bra, då tar vi den diskussionen om hur den här ska se ut i praktiken, istället för att så fort någon röstar på SD eller en SD-politiker går fram och börjar skrika om rasism. För det har vi testat. Det funkade inte. Drew Feilers saxofon var inte svaret på utmaningen från SD. Vad har Magdalena Andersson för förankring, tror ni? Vad har hon för mandat? Att hon är kompetent över oomstritt? Hon har ett oerhört stort förtroende i partiet. För jag tror att Socialdemokraterna längtar väldigt mycket av den här gamla socialdemokratin i form av regeringskompetensen. Att man kunde ratta statsapparaten, regeringsapparaten. Problemet är... Och där tror jag man litar oerhört mycket på Magdalena Andersson. Och hon är en högersosse? Det är hon. Ja, absolut. Alltså, jag tror man litar väldigt mycket inom den socialdemokratiska leden på Magdalena Andersson. Problemet är bara att hon har inga verktyg att röra sig med. Jag menar, jag tror att det är ett strategiskt... om man litar för mycket på. Jag tror att det är ett strategiskt misstag begicks redan i höstas. Hade Socialdemokraterna sagt att kommer vi till makten försöker vi riva upp ett 50 jobbskattavdrag, då hade man haft 12 miljarder till att röra sig med. Och man hade kunnat också säga att vi går inte med på alla skattesänkningar. Hon har avstått från nästan alla de verktyg som en socialdemokratisk finansminister skulle behöva. Problemet med den analysen, Göran, är att vi hade ett väldigt klart vänsteralternativ i det här valet. Vänsterpartiet. De landade på ungefär 5% som de alltid gör. Nej, men det är alltid så att det är socialdemokratin som måste på något sätt ge sken av att stå för vänsteralternativet. Faktiskt. Om de är ett mittenparti, säger ju Andreas. Ja, det ligger väl mycket. Ja, men alltså, det är inget vänsterparti längre. Ja, men om man utlovar full sysselsättning så okej, det kan du kalla för ett extremvänsterperspektiv. Men man har avstått från de verktyg man skulle ha kunnat haft. Och det är det som är roten till mycket av problemen. Ja, men det är ju frågan om de verktygen fortfarande finns. Jag menar att de verkligen gör det. Det är en stor illusion att tro att de inte finns. Alltså, det är klart att vi kan... Vi behöver inte underbalansera budgeten till... Vi såg nyss... Det är en fråga Magdalena har att svara på. Liksom. Finns de verktygen fortfarande? Vi såg nu hur en rätt bekymrad talman som tycker att det finns inte särskilt många alternativ. Var det förhastat och rent av dumt av Reinfeldt att direkt kliva åt sidan på det sätt han gjorde? Även om det finns personliga skäl som man kan förstå, Andreas. Jag tror att det beslutet var väl övervägt. Det var inget som han fattade på valnatten. Han hade bestämt sig för det långt tidigare. Han hade ju också sagt upp det, så han sa ju det till väljaren rakt av. Blir det rödgröna blocket större än oss i alliansen, då avgår jag. Så där var han ju väldigt fair och rak. Sen, då ska man ju istället backa frågan. De blev inte särskilt mycket större. Två, ett annat parti blev oändligt mycket större.
Alltså, jag tror han gjorde helt rätt där. Jag tror han drog rätt slutsats av det här väldigt stora nederlaget ändå för samlade borgerligheten. För det är, återigen, jag upprepar, det är det största nederlaget i borgerlighetens historia. Och han ledde denna borgerlighet, allianspartierna, och han drog helt rätt slutsats där. Jag tycker han, egentligen tycker jag att flera borgerliga partiledare borde följa hans exempel. Och framförallt, ja, Jan Björklund borde ju göra det. Alltså, det är ju helt klart att han står i vägen för sitt eget partis förnyelse. Jag tror att andra socialliberala impulser... Man ska väl möjligen säga, det är ju utifrån dina värderingar. Ja, men alltså, jag tror om du, nej, ja, även om du ser det på det krasst utifrån, så är det nog så att han står i vägen för andra impulser som skulle kunna komma fram. Socialliberala impulser och så vidare. Och det skulle ju förbättra stämningsläget. Era konkreta råd till Stefan Löfven just nu? Göra det han är bra på, förhandla. Jo, men han måste ju ha ett förhandlingskort. Du måste ge honom ett förhandlingskort. Ett argument, en riktning, vilken blir den? Alltså, det är ju för... Ja, det är att gå till fortsätt. Alltså, Centern och Folkpartiet är idag väldigt stenhårda och säger nej, det kommer låta annorlunda om ett veckan. Han ska bearbeta dem fortsättningsvis. Han ska bearbeta dem och han ska bevara sitt lugn framförallt. Jag tror att han verkligen har möjligheter att bli ganska populär. Och här är viktigt att komma ihåg att här har både företrädare, både Annie Lööf och Jan Björklund, gått ut och sagt att ja, men vi, Alliansen lever kvar 2018 ny. Och säger att nej, det gör den inte, därför att Alliansens mamma Maud Olofsson har gått, Alliansens pappa Reinfeldt har gått, Alliansens hjärna Anders Borg är borta. Finns inte, så att Alliansen som vi såg, den är numera avpolitik. Den kan vi glömma. 2018 kommer vi se ett helt annat borgerligt till alternativ. Sist, vågar ni sia lite om vad vi kommer att ha för politiskt landskap i Sverige fram till nästa val? Ja, alltså, jag tror att nyckeln är SD. Alltså, jag tror att vi kommer se dem fortsätta stiga. Därför att jag tror inte att det finns någon quick fix vare sig från Socialdemokraterna eller Moderaterna till hur man ska svara på de här frågorna. Hade man haft en klar politik, då hade man redan gått ut och presenterat den i valrörelsen. Mm. När man såg, vi kunde se i de här mätningarna att de här underströmmarna som lyfte SD, att de fanns där. Men man visste inte hur man skulle hantera dem. Jag tror allt hänger på om det kommer en ny insikt hos både socialdemokrater och det kanske allianspartier om att vi faktiskt måste se till att lyfta hela den svenska ekonomin genom att ta till oss mer av de här traditionella keynesianska synsätten. Det är helt nödvändigt. Något annat sätt att besegra Sverigedemokraterna finns inte. Jag menar att det verkligen är så. Jag menar att det är nyliberala tankegångar inom ekonomisk doktrin som har lett till att SD är så stora som de är. Man måste skära av den grejen, annars så kommer de fortsätta växa. Men har du problemet med att kapitalmarknaden och finansmarknaden är fortfarande lika öppna som de var för 2 år sedan? Nej, det vore ett problem om vi hade en jättelik statsskuld eller så, men det har vi inte. Vi har jättebra förutsättningar. Nu är vi inne på en nationalekonomisk diskussion som vi ska ta i kapitel nummer 2. Vi kan väl sammanfatta det här med mina herrar att fortsatt rörigt, det blir det. Men inte lika rörigt som många mediala bedömare tror. Jag vill hävda det faktiskt. Det återstår att se. Tack för att ni tog er tid. Det finns ganska många fler aspekter att diskutera efter det här valet, vilket vi också kommer att göra. Det är ju väldigt spännande, om än ovisst, eller hur?